trav och 6 cykler. Hänger du med då? Det är bara för att byta galopp. För jag tror att det blir lite avancerat om det ska byta ett språng här. Om något år säger kommer det nu. Coolt, eller hur? Men nu, idag kör vi så här. Varsågod, Ellie. Bra galoppfattning. Vad fint. Och det blir fullständigt galopp. Ja, bra jobbat. Håll igång. Bravo. Och så vill hon ta sin egen väg där. Men det var jättebra jobbat. Superbra. Nu kommer du ha betygen där lite bättre, eller hur? Bra jobbat. Varsågod med stick. Gör ingenting. Satsa på rätt galopp. Bra! Nu! Härligt, bra jobbat. Han tävlar ju i dressyr i helgen. Jag tror det sitter kvar. Varsågod, Loppan. Nu! Nu blev det högre galopp igen. Och förvänd galopp. Det är överkurser. Det gör ingenting. Det gör ingenting. Vet ni tjejer, när de galopperar sådär, alltså vänster galopp i höger varv, vet ni vad det kallas? Ja, förvänd galopp. Och det är en rörelse man gör i lätt A-program. Så det där är strax innan bytena där. Bra jobbat. Nu ska vi inte göra förvänd galopp idag, men nu blev det.